Ja, hej. Jag hittade Louise Klarsten här i Morosos monter på mässan i Milano Il Salone. Och Louise, vad spännande. Du har hunnit gå runt lite på belysningsdelen där, Lighthouse heter det väl. Och lite runt här. Hur är din upplevelse först och främst? Hur känns den här mässan? Ja, men nu känner jag att vi har fått ny kraft. Energin är ute i kollektionerna och efter 2 år av lite harvande så känns det som att nu är alla på gång igen. Så vi ser på ett ärligt och uppriktigt sätt en ny look ta sig form där kontrast, ytor, matt och blankt, struktur, enkla hyllor har vacker struktur, öppna lådor, vackra material i LED-ljus för att det ska vara enkelt. När jag tittade på ljusmässan så är det ju ljus vår nya inredningsattiral. Där är vi ju, ursäkta uttrycket, på apstadiet i alla fall i Sverige. Vi behöver verkligen förstå hur vi kan använda ljus för att inreda. Och det är väl kul att prata trädgård och ljus, men framförallt får vi börja inne. Så att min spaning så här långt är hela den här idén om att skapa dagsljus. Och de här tunga vintrarna vi har, det är väl det vi måste göra. Verkligen inreda så att vi kan få dagsljus, och sen är det ju enormt mycket färgat ljus på seriöst sätt där du, Philips hade till exempel roliga små remote controls, vi älskar ju små saker där du själv kan ändra ljuset vart efter du vill i ett rum och ja, lekfullt men väldigt seriöst. Härligt. Ja, vi behöver bli lite mer upplysta, för det här LED-ljuset, ett tag blev man ju tokig på att det var illblått eller för svagt, eller det gick inte att dimma, men det verkar som de har löst många av de här problemen. Ja, det känns som att det är på riktigt nu, att det finns liksom ordentliga lösningar som vi kan till. Så jag kände liksom att man själv för kontor och hela hemmet hemma, att man okej, nu får vi börja titta på detta på riktigt och hitta rätt ljuslösning för varje rum. För att det handlar ju om energi och skapa miljöer förstås, så att det är ett vackert uttryck också. Det jag har sett här på möbelsidan är ju hela det här rustika uttrycket av att det är tvättat, det är uttvättad känsla, så det är väldigt mjukt allting, och sen är det väldigt skruffigt och stentvättat nästan ser det ut som. Så ett mycket mer intressant uttryck med mycket kontrast. Soffan vi sitter i till exempel med en slät svart kudde och sen mileringar på kuddarna bakom. Så det känns mer som riktiga hem och inte som utställningsmöbler, trots att det ibland är för offentlig miljö också. Ja, det verkar inte riktigt lika mycket fyrkantiga, platta ytor längre, utan mera... Nej, fyrkantigt känns väldigt ointressant. Det har väl varit nolltalets hela form, helt enkelt, fyrkantigt. Så att vi rundar alla hörnen överallt där det går. Och sen handlar det väldigt mycket om bekvämlighet. Och det är klart, det hänger ihop. Rundade kanter, mer ergonomiskt, mjukare. Man slår sig inte när man rundar en möbel, utan den är mjuk i formen. Och det har ju tagit tid för oss att vänja oss vid det. Men enormt mycket runda bord. Små soffbord, stora matsalsbord, för ut och inne. Mycket rundat. Ja, vi har sett också inne på Edra till exempel, så såg vi 80-tals soffor, pösiga, sådär jätte-80-taliga kändes de för mig då. Och vi ser även här då lite puffar och sånt. Det är lite 80-tal också. Ja, det är jättemycket 80-tal. Men det fanns en lekfullhet på 80-talet med alla dessa färger, för det är ju enormt mycket färg. Nu har inte hunnit igenom så mycket ännu här, för det är ju 2-3 dagar kvar här som man ska traska runt. Men väldigt mycket orange som ledfärg. Och förstås mycket knallgult, citrongult som fortsätter från förra året då. Inte lika mycket grönt kanske, så här långt. Och bruna toner och gråa toner? Ja, brunt håller på att vinna över bataljen på grått då. Om vi nu tar vilken basfärgskala ska vi jobba med. Svart och vitt känns rätt så nedtonat, inte lika roligt. Möjligen den här, absolut. Den här soffan då, men den är liksom inte... Ja, men det är inte svart och vitt på det sättet, inte det här, utan här jobbar du med en urtvättad känsla eller ett tryck som ska se urtvättat ut eller slitet ut då. Sen ser vi ju här inne på Morosos monter, så har de ju fortfarande också de här mattorna. Det var väl nästan de som drog igång den här trenden för ett par år sedan, med de här äkta mattor som de slängde in typ i 90 grader och körde i en vecka. Det är fortfarande den typen. Kommer det, tror du, fortsätta?
matta? Absolut. Jag tror att vi har varit alldeles för stelt och för lite matta framförallt. Alldeles klappriga hem, om man nu tar hemsidan, och även miljöer på kontor. Alltså för mycket ljud, så att vi jobbar jättemycket med öar av mattor och som här ganska lekfullt lite på varandra sådär i lager på lager. Och just den här slitna oken gör ju att det känns liksom inbott och tidlöst på ett sätt då. Också för att få ner mönsterbilden. Vi vill ha färg och vi vill ha lite mönster, men vi vill inte för mycket mönster, för det blir för dominant för oss. Och det är ett bra sätt. Vi har haft slitna jeans i, jag vet inte, 12-15 år. Och vi tröttnar inte på slitna jeans, så det kommer vi inte att göra på det här heller. Ja, om man skulle köpa en soffa idag, det är som du skulle köpa en ny soffa, vad skulle du köpa för färg? Ja, den hade gått i mellanbrun färgskala. Rätt så neutral, så att en kallare ton, men absolut mellanbrunt, inte grått som jag har idag. Skulle du sätta orange till det då, eller? Ja, kanske, men i saker som jag kan flytta på. Jag tycker mer om att spela i mitt eget hem med olika neutraler, och så får någon vara starkare än en annan för kontrastens skull då, så att du jobbar med det här ljusa och mörka. Kan blanda en varm och kall färgskala också, väldigt skönt. Skulle du välja skinn eller skulle du välja någon sån här batik? Ja, jag är väldigt tempted med en skinnsoffa. Alltså, det är ju någonting som står högt på önskelistan. Gärna en sån här som man kan krypa upp i. För den här idén av att sitta fint, jag vet inte när man gör det. Men de sitta fint soffor vi har haft, de åker ut liksom. Och så kommer det någon sorts skönt krypa in, precis som här. Med kuddar man kan sätta bakom om man nu ska sitta fint. Men ja, det är frågan om. Lite tyg är ganska härligt också, men det måste vara en hög Martindale så att vi klarar hundar och ungar och allt. Ja. Ja, jag såg till alla soffor och så det är en väldig massa puffar. Och även runda bord, så puffar och runda bord, det ser nästan likadant ut. Ja, alltså den runda formen är ju där hela tiden och man experimenterar väldigt med den. Och jag känner att puffarna har på något sätt flyttat in på riktigt i hemmen nu. Det är inte bara en liten kudde som man köper till barnen, utan det är någonting som vi vill inreda med. Och som både du och jag konstaterar att man använder det just för att ställa av en bricka på, eller den kan liksom ha flera användningsområden, sitta på tillfälligt eller ställa någonting på. Så att de är ganska stabila om man vill då. Och sen just den här att du får hela tiden den här väldigt, kanske inte så poppiga känslan som tidigare, utan de är mer liksom rustika, tvättade, nästan antika i sin look, för att härma det här lite mer inbodda. Ja, en fortsättning på någon sorts shabby chic-idé då som tilltalar uppenbarligen en stor internationell målgrupp. Så det är inte bara vi svenskar som är intresserade av den då. Härligt. Du hade lite idéer, du sa att det kommer en väldigt massa mer tyger och... Ja, alltså vad man kan se här, och inte minst i Moroso som väl är en av företrädarna för hela den här känslan, att vi vill ha mer textilier runt omkring oss. Så att vi täcker mycket mer yta med mer tyg helt enkelt. Mer kuddar, mer puffar, mer mattor, mer ljuddämpningar som gör att vi får liksom en mjukare miljö. Och det tror jag även företag som jobbar med heltäckningslösningar för mattor och så vidare kan bekräfta, att det är en mycket, mycket större intresse för det. Många, många montrar som har heltäckningsmatta för att visa sina möbler till exempel, vilket vi inte såg för några år sedan. Så att ja, absolut mer taktilt. Gardiner och draperier också? Ja, varför inte? Gärna ihopkopplat med olika LED-lösningar där du kan jobba med ljus och få en känsla av att där finns ett fönster bakom fast det inte gör det och så vidare. Så att du skapar intressanta rumsmiljöer och rumslösningar, särskilt offentlig miljö då kanske. Men ljus och taktilitet är väl de stora trenderna, och väldigt intressant också alla lampor som är så fina och tunna. De är som nästan som ritade som ett streck i luften, och ändå ger de kraftfullt ljus. Väldigt spännande. Man ser inte heller riktigt ljuskällan, utan den ligger gärna liksom dold. Är det en bredare, större lampskärm så ligger det en ljusskiva under som mjölkar ut ljuset så det bara flyter ut som härligt dagsljus som man kan dimra då förstås alltid. Ja, nu får vi jaga vidare och arbeta. Mer trender och spana. Tack.